Jag ska bestämma ett värde på B där B är ett heltal om integralen är lika med 2,5. Och Det här det är ju lite klurigt. Men eftersom att det är 2,5 här så kan jag räkna rutor och jag måste ha en halv ruta med mig. Och Då ser jag här då också det att eftersom jag går från B 1 till B så är det alltså en ruta som det gäller. Så när jag räknar arean på till exempel det här området här. Så får jag ju arean två rutor. Så det här är två. Så att jag skulle haft med en halv ruta till. Då hade jag haft två och en halv. Och det funkar inte. Om jag skulle titta i det här området. Så får jag två rutor här. Och så sen här så får jag en liten ruta men det här Det här är mindre än en halv ruta för hade det varit en halv ruta så hade det varit tvungen att gå upp ända dit. Så det måste vara någon av de här rutorna På den här nedförsbacken här det är för att här går det från toppen till botten på ruta, så det här är en halv ruta. Så då ska jag ha en halv ruta här och så ska jag ha två rutor till för att komma ner här. Och Då blir det inte mellan 7 och 8. Men däremot om jag tittar här mellan 8 och 9. Så där Så får jag två hela rutor. Det blir två. Och jag får en halv ruta, alltså två och en halv. Så integralen från 8 till 9 av funktionen g av x ger den här ytan här som är 2,5. Så b, vi skriver så här, svar b, ska vara ett litet b här, är lika med 9 här då. För det är från b-1 till b, så b är 9, b-1 är 8, från 8 till 9. Så b är 9.